Vintern och kylan har tagit sitt grepp om Sverige, men vi är tillbaka och ska fiska stora gäddor i små åar. Men vi ska inte fiska bara en å utan det är 2 stycken. Och vi vet den första ån att det går riktigt stora monstergäddor där. Den andra ån är helt ny för oss, vi har aldrig varit där, så vi vet inte riktigt vad vi kan förvänta oss, men vi älskar att utforska nya ställen. Vattnet, det är nära 0-gradigt just nu och det är bara några få timmar per dag som det är dagsljus. Och vi kommer utnyttja den här tiden till max. Fy fan! Kommer den? Vid den här tiden på året då har ju 99% av alla folk där ute i stugorna slutat fiska, dragit upp båten och bara in och fikar. Men ger man sig ut som vi ska göra nu, då kan man bli riktigt belönad. För de stora, de vaknar till liv. Oj! Stor! Första gången i livet jag var på riktigt 4-5 meter från en asstor. Men först ska vi läsa era kommentarer och Roffe Ruff har frågat om vi inte kan isfiska. Och just nu så är det svårt för det öppet vatten, men så fort isen lägger sig, då blir det isgrismete. Mr Crazy, han vill ha en hälsning av mig och Tobbe för han tycker att vår kanal är så himla bra. Han tittar på den jättelänge och han tycker om vår julkalender. Så hej på dig Mr Crazy från Edvin och Tobbe. Från en crazy till en annan liksom. Painkilla, han skriver: ni som undrar vad de är så tror jag att jag vet vad de är. Och sen har han inte skrivit någonting mer, så vi vet fortfarande inte vad han menar eller vad han tror att de är. Så det är ett stort frågetecken på det, men nu blir det ut och fiska, så hoppas vi kan rätta ut det där frågetecknet. Det är ju frostigt ute, men vi är ganska vana vid frostigt ute så här års. Alltså, det är någonting man får räkna med. Vill man ha stora grisar, speciellt gäddor, ja, då är det frostigt när man ska fiska. Jag är van vid såna här frostflakes, alltså såna här frukostflingor man äter för att få riktigt stora armar. Så alla barn äter frost. Nej, jag skojar bara, det är sämst, men nej, gröt och ägg ska det vara, vet ni. Vi har med oss möjligtvis ett spö för mycket. Så jag får inte ens ut det. Det har liksom fastnat i alla spön. Ja då, med Tobbe Trollkarls krafter så gick det att få ut gäddspöet. Så nu är man taggad och redo här. Den här känslan, den är svårslagen. Kommer fram till ån så här tidigt på morgonen och man bara vet att det simmar fina och stora gäddor längs kanten här. Så att, ja, på med ett bete och börja. Jag kan inte vänta mer. Vadå tidigt på morgonen? 09.57. Ja, men det är tidigt för mig, vet du. Jag orkar inte gå upp tidigt. Jo, det orkar jag, men det var över 5 minus innan solen gick upp. Och så här års, då går solen upp typ. Sent, inte så här sent, men det måste ändå värmas upp så vi kan fiska utan att rullen fryser, Tobbe. Jag klagar, det var du som bestämde det här ju. Min favorit i den här ån, det har ändå blivit gamla hedliga fatnose shad. Liknar en fet, högprofils mört. Ja, det här är ju mörtfärg så det är klart den gör det. Men det här är typ min favoritfärg i den här ån faktiskt. Riktigt bra. Jag tänkte köra med groda här i ån så här års. Och det finns ju inte jättemycket grodor så här års, kan jag tänka mig. Men jag tror att det är bara bra, för då tänker jag så här, grodor, det har jag inte ätit på typ 3 månader. Och jag är sugen på det, så tar jag den. Sätter på en liten 7-10 grams tyngd också här från Enwar, så man kan liksom jigga hem den. För jag tror att man ska fiska den nära botten. Det är verkligen pisskallt, jag fryser. Jag kan inte gå ner i sumpen kanske för det är tjäle typ redan, men nej, halka kan jag nog göra fortfarande. Jag har bra grepp i kängorna i alla fall. Jag har haft gympaskor här, då hade du flygit ner. Jag kör alltså. Ja, varför inte? Jag är taggad. Kolla vad hett. Helt viktlös, kan fiska glödhett sakta. Och så kastar det. Exakt samma ställe på mig. Jag tycker alltid första kastet är så här. Det är hett. Man har nästan ont i kroppen. Om du hugger till det stenhårt så vet man inte vad man gör. Lite dra åt skrivbromsen bör man göra. Det har inte jag gjort. Det har inte varit bra. Det har inte varit bra. Grodan går bra i vattnet. 2 heta beten. 2, eller en skapligt het fiskare och en riktigt grym fiskare.
bestäm själva, publiken, vem det är som Men vill du vara het eller grym? Ja, det är väl upp till dig. Jag kan ta båda. Det fryser i spöringarna där. Jag hör det. Bara bip, bip, bip. Det var nog tur vi inte gick ut tidigare. Viktigt att byta ställe ofta så man inte står och nöter på samma plats för länge sådana här åar. Tills man har hittat var de står i alla fall. Så nu står jag här, luckan och Edvin står i. Ja, där borta och plaskade. Så han står väl där. Det är inte varmt alltså. Det är inte varmt och jag vill inte ha handskar för att jag känner mig inte hugger lika bra. Det kan vara riktiga p-tugg så här av oss. Ja, den! Jag fick en Edvin! Vevstoppet! Långt vevstopp! Shit alltså, det bara smackar på ordentligt. Det där fiskar inte snabbt på kan jag säga. Men det är väl så man ska fiska när man kör här. Sakta fiskat. Bara dutta fram. Jag vet inte om den är stor eller. Det går tungt. Ja, men bra början ändå i det här kyliga vädret. Och det var kul. Grodorna, så jag säger det. Man ska ge dem delikatesser så de inte äter på flera månader. När de väl ser det då bara tänker de, ja den här delikatessen alltså, den kan jag inte motstå. Men en bra start, det måste jag säga. Så ja men känns ändå lovande. Det är ju så pass kallt nu och jag vill inte ta i gädda för då blir man blöt. Så jag tänker att jag krokar bara av det så här i vattnet. Så mår gäddan som bra också, alltså som bäst. För den tar ingen skada överhuvudtaget. Men jag tror de är väldigt tröga då när det är så kallt, speciellt på morgonen och så här. Morgonen är typ lunch snart. Men nu såg jag den satt en krokspets längst ut på den här grodan satt den. Så ja, men jag krokade den så det är ändå bra. Och ja, det är bra start alltså ändå. Det är kvitto på att det finns fisk här. Alltså min rulle fryser fan ihop, Tobbe. Ja. Här då. Den där är bättre. Den där är bättre. Den här är bättre. Den där är bättre, Tobbe. Jäklar vilket tugg. Shit, vilken spö. Nej, den går ju in i vassen. Ja. Jag får lossa sparren lite. Stor landgädda. Bra hugg. Jag hugger faktiskt på bättre än förväntat idag. Det verkar vara fullt med gäddor inne i ån här. Det är inte lätt att landa de här när man står bland vassen. Du klarar det tror jag. Vilken stabbig. Ja, den är jättefin. Den är nog 90 plus tror jag. Jag var inte svårlandad i alla fall. Den här är ändå tillräckligt stor så jag vill ta i. Jättefin gädda. Man känner att de är liksom sent på året för det blir så kompakt och tjocka. Den här är jättefin fisk. Så ja, det är bra start för mig här Edvin. Du ska också köra med groda. Satt hårt ändå. Och sen då löst. Tagit bättre än förra. Det är då på det fina gädda. Ja. Så är det att släppa in när den ligger där. Så där kan du inte ligga. Hur ser man ner? Den hugger i vassen gör den. Ja, den är inte jättebra. Nu. Jag skämtade lite halvt innan att de tar den här grodan för att de aldrig sett den på 3 månader. Utan främst är det skulle jag säga för att den har 2 stycken ben här. Och när man gör vevstopp så dinglar de här benen jättefint så här. Sakta den dalar ner så sakta. Och man måste fiska sakta här då för att man ska få fisk ner så här kallt i vattnet. Och då är den här grodan perfekt. Den här ån är lite svåråtkomlig men kan man bara gå ut så kan man ändå fiska bra. Och det är bra med sådana här vardagsstövlar från Fintrail. För att det kan jag säga, det, hade jag inte haft dem på mig här så hade jag aldrig fått den här gäddan. Fintrail, det är ett amerikanskt märke som till början gjorde snöskoter och fyrhjulingskläder. Men nu är de så in på svenska fiskemarknaden. Och jag har kört deras kläder nu i 2 år, är svinnöjd. Och de har liksom fina vardagsstövlar, jackor och även sådana fina vardagsskor som har Michelin-sulor. Så man kan gå även det är så här halt ute och isigt utan att man halkar. För det är så här bra grepp i dem. Nu ser jag någonting här som jag faktiskt aldrig har sett tidigare i den här ån. Och det är något silvrigt som ligger på botten. Va? Vad har du hittat för någonting Edvin? En stor sik. Kolla! Och den är köttad med, ser du här? Den är uppköttad. Här med. Kolla, det bara pumpa ut. Det ser ut som att, alltså om man tittar på huvudet så ser det ut som en gädda har klippt den. Och sen inte klarat att äta upp den och sen spottat ut den. För den här har ju varit i en gäddkäft. Det ser, och den är stor. Alltså, fatta vilka grisgäddor det går här.
på riktigt. Och det passar ju bra också att jag har en Coregenus på mitt spö här i Flatnose i sikfärg. Så att det gäller ju att matcha betesfisken. Men vad sjukt det här var. Här ser man vilka grisar det går. Enda är väl Edvin att ditt bete är rejält mycket mindre än siken här. Vad menar du? Det är ju samma storlek. Om man gör så. Ja, jag vet Så. Nej, skulle varit en Flatnose Giant istället tror jag. Det kan minisik du fiskar med. Kan vara. Men den här tar jag hem och äter tror jag. Gör det, sikta på det. Det var färsk. Så siktar jag på att få en stor gädda. Ja, så gör vi. Så har jag typ aldrig fått en gädda på spinnfiske med gäddutrustning. Jag kastar mitt ute så här. Nej. Veva långsamt så här. Nej, inte jag heller. Det ser vi aldrig stått en nött heller. Men Vi har tagit några kast ibland, det har vi alltid gjort. jag har nog ingen gädda. Men vi får se jiggen nu. Alltså varenda gång jag har fiskat gädda här så har jag tagit några kast ut. Och det står så här, det står så här 50 gäddor här. Det är inte omöjligt. Oj, har den! Oj! Stor! Den är stor, Erik! Shit! Jag ser! Den där är brutal! What? Nej! Fan alltså, den där var brutal jäkel. Det där var ett monster. På riktigt. Åh fy, vilken adrenalin jag fick. Jag tror du satt i botten. Jag med. Jag fattar inte varför den bara släppte. Du fick aldrig, alltså Jag fick aldrig se den. det där var den var enorm. Alltså nu vet man ju aldrig för man fick inte se den. Men alltså jag hade inte förvånat att den var 10 kilo. Alltså den var så stor. Ja, jag tror med det. Alltså det var inte, alltså 7-8, inte, alltså det var sån tyngd. Och du fick aldrig upp den, du hade gäddspön bara stod så här. Ja. Bara stod så här. 7. Alltså nu gråter jag. Den här var enorm. Men jag vet inte. Jag gjorde inget för fel eller? Nej, otur. Verkar ju vara kvackgroda som jag har jobbet idag. Jag har ju inte känt ett enda pillen med vanlig kedjig. Tobbe liksom jiggar lite mer på botten så här. Det kanske är hett nu när det är kallt. Jag vet inte, något gör ju du som inte jag gör. Ja, jag missar fisk. Ja, det gör du med. Men det var enorm gädda. Den var stor. Alltså, jag vågar inte ens ha i mitt drag med. Man känner den liksom gör den där. Och jag det är kralligt spö. Nej, den var enorm. Den var enorm! Usch vad äckligt. Tappa stora gäddor, sätter beten i botten. Och får upp dem får jag dock. Men ja, mycket känslor och mycket frustration nu. Det är det som räknas i fiske, vet du. Hugger inte någonting heller göra. Alltså, det var den stora tomusten av hela ån, det bara dog. Ja. Det är liksom... Vad ska man göra? Sluta fiska. Sälja allting på liksom internet. Alla mina fiskesaker. Tradera-challenge kör vi istället. Ja. Om man tränar av hästen så är det viktigt att hoppa på den igen. Och jag hade en bruten själ, men om en sak inte levererar så gäller det att testa någonting nytt. Och nu lämnar vi kusten och ska åka till en å som ligger mycket mer inlandet och som slingrar sig genom skogen fram och tillbaka. Den här ån har varken jag eller Edvin fiskat tidigare, så det blir lite av en upptäcktsfärd. Men det är det vi älskar med fiske, upptäcka nya ställen. Det här skulle jag ändå säga ser ganska hett ut. Jag har ju aldrig varit där tidigare och testat så man vet ju inte förrän man har fiskat lite. Men förutsättningarna känns bra. Det ser ändå ut som det är lite bakvatten här som man kan testa fram och tillbaka. Vi ska gå en sträcka här och fiska av. Sen så ser vi lite vad som händer. Från minusgrader till typ 10 plusgrader. Alltså det är stor skillnad på temperatur och stor skillnad på ån. Här har vi väldigt grumligt vatten vad det ser ut, så att nu blir det något färgstarkare. Siken, den tror jag inte, eller den kan säkert funka, men jag tror mer på den här med lite orange mage. Flatnose som jag har gjort i Photofish. Och det här blir spännande att testa. Nya möjligheter här. Och jag fortsätter med den här grodan. Jag menar, jag hade ju på en stor gädda på den.
Så varför skulle det inte fungera här uppe i inlandet? Jag menar, är det grodor på kusten, ja, då borde det vara ännu mer grodor här på inlandet. Så det, men just det, vi sa ju att det var ju inga grodor på kusten och det var därför som det var så het. Här är det ju massa grodor. Då borde den ju inte vara het. Nu kör teorin ihop sig i huvudet här. Man vet inte vad som har testat, så vi bara kasta ut och se om det finns någon gädda hemma. Kör vi då, Edvin! Nu är vi igång! Får alltid ny gnista, ny energi när man kommer till helt nytt vatten med nya förutsättningar. Jag kommer inte att sälja hela min fiskeutrustning på Tradera som Tobbe tänkte göra där i slutet av förra passet. Men nej, jag är på gång nu. Jag vet ju inte hur djupt det är här, så man får testa sig lite fram. Vi har aldrig kört här med båt, vi har aldrig kört här från land, vi har liksom aldrig kört här. Men det verkar ändå vara ganska djupt här. Det är ju intressant. Ju djupare det är känns det, desto större chans är det för stora gäddor. Man vet ju att gäddorna, de står i djuphålan där. Så jag håller med, det är lovande. Där! Oh, redan? Redan? Kolla vad det svalde! Oj, shit! Det är bara slut! Alltså Tobbe, direktfisk. Snackar vi eller? Jag kommer i alla fall aldrig sälja mina fiskegrejer alltså, för fiske är så kul. När man lyckas så är det obeskrivligt kul. Och jag menar, första stället, stenhårt slukhugg liksom. Det här talar för något bra, Tobbe. Men du vet inte hur det känns att tappa en stor, Edvin. Ja, det är ju sant. Det är ju då man bryter ihop liksom. Så styrkan det är ju att man måste komma tillbaka från det. Så det har jag gjort nu. Nej, just det, jag har aldrig varit där. Men du då. Så jag hoppas du med får något hugg snart. Men kul att det högg så fort. Det känns verkligen lovande nu. Nu är det nog 3:e gången jag säger det. Men så bra känns det. Så i med den här och se om det står något större. Skönt med kontakt så här tidigt. Och jag tror verkligen, för Edvin fick det precis vid kanten. Så nu gäller det att fiska kanter och bakvatten och där det är lite lugnare. Så ska vi nog kunna knäcka koden och få någon stor här med. Han har en teori där. Jag tror också vi ska bara slicka de här kanterna och bara försöka liksom fiska så högt och långsamt man bara kan. Nära kanten och gräset, för det är där de står och gömmer sig. Och bara vänta på att ska åka förbi en betesfisk här. Vad i nej men... Vad gör du, Edvin? Jag skulle dra upp så här för att kasta om. Och när jag drar upp då hänger det med en gädda och flyger upp i luften. Oh. Du kan ju inte slita sådär, Edvin. Ja, jag anglade. Va? Här går det ju gäddor. Ja, jag måste göra. Ett par måste stå här minst. Det här är ju ett klockrent ställe för dem. Med en vik så här. Så djup vik. Ja. Här känns det som större chans att få en stor. Ja, det gör det. Oh! Tobbe! Ja, den här är fin också! Sjukaste hugget! Jag alltså på hela! Mina ögon höll på att ploppa ut och min ryggrad fick sig en riktig... Ja, alltså vilket hugg! Det var brutalt på typ 1,5 meter lina eller någonting. Precis vid kanten. Ganska fin fisk med. Det här var ju roligt. Du visar vad skåpet ska stå det här ån, Edvin. Alltså förra åren var med grod eller kvackån och det här är flatnus. Ja, i fotofish. För jag fick ju inget i förra åren. Ja, den gången. Men så nu får jag flatnus. Vad leverera. Ganska bra kant här. Jag kommer åka i nu. Jag har den. Ja. Nu är det spön och tafsar överallt i mitt ansikte. Men det är också fina gäddor här. Och de är inte blyga, så de slukar. Vilket kul fiske det här är när man utforskar nytt från land. Och så lyckas man. Det är svårslaget där. Ser man ju tydligt att den har klippt den som ett munspel liksom, rakt över. Och så har jag lyckats kroka den här precis i, nära läppen här. Perfekt i den. Öringfärg gillar de här. I fotofish som jag designat alltså. Då är det extra kul att få fisk med när man har gjort färgen själv. Men den här ska få åka i igen. Det är en fin fisk, men man vill alltid ha större. Så att det är det vi hoppas på. Och ska se om det finns. Jag kan få i det där. Så. Simma hem. Han bodde precis här under den här lilla grenen liksom.
Man ska inte underskatta att hålla kvar betet en stund och inte bara dra upp det som jag gjorde innan för att flyga gäddorna upp i luften liksom. Så man får ta det lugnt, får man göra. Högst märkligt alltså. Jag fick ju 3 stora hugg på förra ån och nu har Edvin fått 3 stycken hugg på den här ån. Så jag kör väl lite till med den här grodan, men får Edvin 1 eller 2 fiskar till på sin flatnus, då får jag byta också. För då har ju han verkligen knäckt koden. Får inte vara dum, får ju köra med det som faktiskt hugger på stället man fiskar på. Jag vågar knappt kasta i den här ån längre efter det hugget. Alltså man blir helt chockad i kroppen. Och nu ska jag liksom kasta här och sen veva likadant i kanten. Kommer ju hålla andan och allting här nu. Nej, jag satte mig. Ja. Jag kan väl gå. Jag satte min kära groda i botten. Och det känns som att det var ett tecken på att jag ska byta bete. Så Edvin fick ju börja på flatnose. Men vi har ju skaffat sån här Pig Shad Junior i vår fotofish där man kan designa egna färger. Och Niklas Edström har designat den här färgen som han kallar guldgossen. Han säger hela tiden till mig bara fiska med guldgossen, fiska med guldgossen. Så jag nu Niklas ska jag fiska med guldgossen i den här Pig Shad Junior. Den borde fungera lika bra som Edvins flatnose. Jag hoppas att guldgossen är den lilla gossen som levererar stora guldgäddor här i den här åren. Jag kommer längre när jag kastar med den här guldgossen för att det inte är lika mycket ben. Men den här grodan trycker mycket vatten. Men ja, de vill väl inte ha mycket tryckande vatten idag, så vi får se. Är du nice med vardagsstövlar? Det är bara gå. Så här var det så jävla mycket grenar och skit att jag inte vet var jag ska gå. Stick härifrån, Edvin. På riktigt, det där var fan det läskigaste någonsin. Helvete. Alltså, what the... Fy fan. Kommer han? Jag låter. Vi sticker härifrån. Vad fan ska vi göra? Vi måste härifrån. Vi går. Vi går. Gå därifrån, för det kan ha ett bord där. Ja, för fan. Första gången i livet jag var på riktigt 4-5 meter från en stor galt. Som förmodligen vägde mer än mig själv, som bara... Alltså det var så sjukt läskigt. Alltså den höll på att följa efter oss lite också här. Alltså nu har jag puls. Och skakiga ben kan jag säga. Det är ungefär som man fått på en gädda på typ 12 kilo. Och de där grisarna, de kan verkligen döda, eller åtminstone skadegöra människor väldigt bra, för de har så stora galter och väger så mycket och är väldigt aggressiva. De har ju stora betar. Ja. Särskilt när de ska skydda sina kultingar, alltså barn. Så att det var tur att det inte attackerade oss. Det kunde lika väl ha hänt. Så vi gör det här för er med liksom livet som insats. Grisar i skogen, grisar på betet och förhoppningsvis grisar i vattnet också. Ja, den fick en så här ganska gris ändå, men vi vill bara fortsätta här. Nu har vi kommit ut till det här stället och nästan dött, så det är väl värt att fortsätta kasta. Ja, det känns som vi är fast här nu. Jag vågar inte gå tillbaka. Jag känner jag är helt skakig i benen nu. Ja, du sa han har varit med om fan skrikit. Ja. Kolla vilken skitstor! Jäklar! Du höll på att göra headshot på mig. Vilken... På riktigt, Tobbe. Du höll på att nita en puggkärr. Alltså nog för att grisarna anfaller i vassen. De behöver inte också anfalla vid vattnet alltså. Det där var farligt nära. Ja, nu får jag får ju ha konstant adrenalin här när vi fiskar, för alla faror kommer till mig. Grisar på marken, grisar i luften. Ja, piggkärr i pannan liksom, då vet man. Wow! Lyft inte upp Peter för igen blev det sådär. Att jag liksom, av min reaktion så blev det en bärslandning. Och du bara rycker upp gäddor. Tålamod krävs för det här fisket, för tar man upp betet lite för fort. Ja, nu fick jag ju den, men alltså vilka hugg. Man vet inte vad man ska göra liksom. För att man tror att det inte händer och så händer det. Det här var ju inte den biggest one. Men ett hugg som gav mig adrenalin också från grisen där och allting. Jag är på topp nu. Så. Avkrokad och klar. Det är bara att gå vidare och fiska av nytt vatten.
Vi har nog fiskat av här nu. Det ska man göra när man fiskar såna här, speciellt nya vatten då. Då är det bara, fiska av mycket yta så hittar man ofta lite fläckar där det är fisk. Jag såg! Aj, jävlar, jag fick huvudvärk. Jag fick det! Nej! Irritar den inte? Nej, med reflexer Tobbe. Men jag såg allting. Ja, klart du gjorde det. Jag såg också. Det är ju så häftigt att få sån här hugg. Det är så adrenalinfyllt och man blir liksom fylld med adrenalin. Jag vet inte vad som är mest adrenalinfyllt. Att bli jagad av ett vildsvin eller få ett hugg vid kanten. Det är typ liknande. Men jag har faktiskt bytt nu till en flatnose, samma som Edvin har. Och direkt den hugg precis framför mig. För att av någon anledning så vill de ha flatnose i den här ån. Så vi bara nöta på nu då. Så ja, det är inte mycket tid kvar för det är korta dagar. Men det är ändå lovande. Det är ju bra, alltså, den var ju fin. Fisk överallt. Oj, det är massa där plaskar. Det är bra snitt på fiskarna. Ja. När jag landfiskar längs sådana här åar och speciellt då nya åar så gillar jag att köra med ett lite kraftigare gäddspö som har lite power i sig när man får de här stenhårda kanthuggen så man kan nita krokarna. Så idag kör jag med ett Swim Buster från BFD 92-serien som är upp till 120 gram. Men det har ändå riktigt stabbig ryggrad så man kan nita dem. Rullen, den VXM 300 från Capellan. Och sen till en av de viktigaste grejerna här, det är att jag gillar att ha en tjockare lina. För man kan fastna lätt i stockar och man vill kunna dra loss. Hellre att kroken böjer sig än att man blir av med betet. Så jag kör med en strike wire här på 0,36. Riktig wire. Det grämer mig fortfarande ganska mycket, den där stora gäddan som jag missade. Men med lite anfall av vildsvin och lite coola hugg vid kanterna så börjar det släppa något. Men nej, det är aldrig kul att missa sån där stor fisk. Jag känner mig ändå riktigt nöjd av vad den här dagen hade att erbjuda. Och att flatnose fungerade så sjukt bra om man hittade rätta betet för dagen sådär på en gång. Mycket stenhårda hugg och vi överlevde grisen. Nu under vinterhalvåret kommer vi helt klart utforska fler ställen. Så vill ni inte missa det, glöm inte gilla och kommentera att ni vill se utforska-videor. Så ses vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Ja. Stäng då din jävel. Filmade du? Ja, men jag sa inte det på din. Ja, men när jag höll på att dö. Jag tänkte starta ifall jag dör.